Vi är ju intresserade av hur människor då som arbetar inom handeln upplever sin arbetssituation och vardag. Hur deras vardag präglas av att vara i ett område där det sker väldigt mycket skjutningar, explosioner. Och handlare är trygghetsskapare oavsett om de vill det eller inte. Det görs väldigt mycket som faktiskt ökar tryggheten därför att det är relationsbyggande. Ja, men det har potential i alla fall att öka förtroendet mellan människor som handlar i butik och de som jobbar där. Hej alla lyssnare, och idag sitter jag i en poddstudio i Lund på Ekonomihögskolan, och bredvid mig så sitter Cecilia Kassinger. Hej! Hej! Jag tror att du har åkt från Helsingborg hit idag, stämmer det? Det stämmer. Ja. Du, Cecilia, är ju docent vid institutionen för strategisk kommunikation här på Lunds universitet. Och du håller just nu med dina kollegor på med ett forskningsprojekt som Handelsrådet har varit med och skjutit till pengar till. Vi ska prata mer om det, men först måste jag höra strategisk kommunikation. Vad är det för någonting? Ja, vad är det? Man kan säga att det är målstyrd kommunikation. Är inte all kommunikation målstyrd? Jo, men det här handlar mer om, tror jag, strategier för att målstyra kommunikation. Sen kan jag säga då att vi är ju en flervetenskaplig institution. Så vi samlar statsvetare, företagsekonomer som jag själv är, och sociologer, mediekommunikationsvetare och så kring det här då som vi kallar för strategisk kommunikation. Sen har vi lite olika infallsvinklar på det. Några studerar kommunikation mer som en process. Andra studerar kommunikation mer som den här klassiska överföringsmodellen. Så vi har lite olika ingångar, kan man säga, också till hur vi ser på kommunikation. Mm. Och nu upptäckte jag att du sa flervetenskaplig och inte tvärvetenskaplig. Finns det någon skillnad där? Ja, jag tycker det. Flervetenskap handlar ju om att bevara på något sätt kärnan i de här olika vetenskaperna då, och sammanföra dem för att skapa någonting då som, ja, i vårt fall då kring strategisk kommunikation. Men tvärvetenskap, där försöker man integrera de här vetenskaperna tydligare med varandra och kanske också utplåna liksom särarten av dem på något sätt. Så det är därför vi brukar säga att vi är flervetenskapliga, därför att vi publicerar våra texter liksom i statsvetenskapliga tidskrifter. De som är statsvetare och de som är företagsekonomer riktar sig mer mot företagsekonomin och så vidare. Så att det är också väldigt speciellt för hur vi har valt att jobba kring det här då, begreppet strategisk kommunikation i Lund. Nu läser jag innantill här projektbeskrivningen. Nya samarbetsformer för främjande av trygg handel i utsatta stadsmiljöer. Man hör ju lite grann på namnet vad det handlar om, vad ni är och borrar i. Hur kom ni på tanken att ägna 2 år åt just det här? Vi hade tidigare gjort en studie om trygghet inom besöksnäringen. Och vi ville då med det här projektet mer fokusera på trygghet i områden som har extra mycket problem med otrygghet, kan man säga. Så det var liksom där vi kom in. Vi hade ett projekt finansierat av BFUF, Besöksnäringens forsknings- och utvecklingsfond. Det är Handelsrådets motsvarighet på besöksnäringens område. Ja. Precis, ja, exakt. Mm. Vi tyckte att det här var... Ja, men vi kände att det här med trygghet var någonting som engagerade människor. Det var ett samhällsproblem. Och vi ville också lyfta handelns roll som samhällsbärare och som viktig för att förstå samhällsproblem. Alltså att föra in handeln i ett samhällsproblem, helt enkelt. Och vi tyckte det var spännande att se då, men vilken roll spelar handlare i de här då områdena som har problem med otrygghet? Och då har vi valt att fokusera på
de här 61 områdena då som polisen klassificerar som utsatta områden i Sverige. 61 områden. Jag ska bara skjuta in, när du säger trygghet och otrygghet här, då tänker du både på de som jobbar inom näringen och de som besöker näringen som kunder. Ja, det är ju både och. Nu fokuserar vi mest på de som jobbar inom handeln. Butikschefer, handlare och butikspersonal. Och vi tittar också på, eftersom vi är intresserade av samarbetsformer, så tittar vi också på andra aktörer som fastighetsägare, centrumutvecklare eller cityutvecklare, trygghetssamordnare kanske de brukar kallas på kommunen också. Så det är många olika aktörer som är inblandade i att skapa trygghet, både liksom i stadskärnan men också i de här då områdena som har extra mycket problem då, när det gäller trygghet. Ideella organisationer är med här också. Ja, det har vi nog mindre fokuserat på, men det är jättespännande för ett fortsatt projekt faktiskt, att utöka liksom de här aktörerna som ingår i de här samverkansprojekten. För samverkan är otroligt viktig. Det är nyckelordet, tror jag att vi kommer att komma tillbaka till. 61 områden, det blir mycket för er att titta på. Tar ni och sätter sök ut, sätt på alla 61? Nej, det gör vi såklart inte. Utan vi har försökt att få en geografisk spridning på de här områdena i Sverige. Så vi har tittat på då utsatta områden som ligger i Stockholm, i Jönköping, Kristianstad, Malmö, Helsingborg. Var tog Norrland vägen? Ja, precis. Det som är intressant om man tittar på den kartan är att geografiskt så finns det väldigt få områden ovanför Gävle, skulle jag säga. Det finns Tjärna Ängar är väl det område som ligger högst upp. Och det är Borlänge, va? Ja, precis. Hur långt har ni kommit? Hur har ni gått tillväga? Vi började närma oss det här genom att först liksom ringa runt till kartlägga liksom alla då. Så vi tittar ju på dagligvaruhandeln. Så vi tittar ju på mataffärer som finns i de här områdena, kan man säga, främst. Sen så med tiden så har vi också expanderat då till att titta på liksom lokala entreprenörer som finns i området. Därför att alla områden har inte en ICA eller en Willys. Nej, eller så. Och då menar du liksom, vi skulle säga servicebutiker kanske? Ja, precis. Det är frukt, lotter, godis, lite mjölk och sånt. Ja precis. Mm. Lite allt möjligt kan man säga i de här små närlivsarna. Allt från toalettpapper till tvättmedel, ja precis, till liksom souvenirer. Så att det är en väldigt brokig skara butiker som finns i de här områdena också. Vilket har också varit väldigt spännande. Då måste jag också fråga, eftersom det har hänt lite saker här nu. Vi spelar in i maj 2023. Nu, bara för någon månad sedan, så händer det grejer med apotek. Men apotek har ni inte tittat på? Vårt angreppssätt är ju det här lite bredare då perspektivet som vi kallar för platsutveckling. Tittar vi ju liksom inte bara på den enskilda dagligvaruhandeln, utan vi försöker vidga perspektivet, så vi tittar även på liksom det centrum som den här butiken ligger i och den plats där det här centrumet ligger. Så det är inte bara butiken som sådan, även om den är viktig såklart, och den har vi ju tittat liksom extra mycket på, men vi har också tittat på centrum. Och vad man kan säga då, det är att apotek finns ofta i de här områdena, därför att de finns i anslutning till vårdcentralen. Det är också en viktig så här, samverkanspartner, om man säger så. Just det. Och jag kände att jag blev otydlig där för lyssnarna. Alltså det är rån på apotek när man kommer in och vill ha receptbelagda läkemedel och i princip lägger fram en lista och säger till farmaceuten, varsågod och plocka fram det. Har ni varit runt till de här, nu ska vi se, 6-7 ställena ni hade valt ut, eller hur blev det?
Så att vi kan säga då att i Stockholm så har vi främst då tittat på ett område som heter Söderhöjden. Och vi har även tittat på Rinkeby, Märsta och Vallsta. Och i Malmö har vi fokuserat på Sevid, Sofielundsområdet, därför att vi också har en partner med i projektet som är en kulturgeograf som har varit väldigt involverad i, eller hans företag har varit väldigt involverad i, han har en sån konsultbyrå inom just plastutveckling och är då med i det här projektet. Och de har varit väldigt involverade i BID, någonting som heter BID Sofielund, som är en del av BID Malmö. Och i Malmö står ju BID då inte för business improvement utan district, utan det står för boende, dialog och integration. Ja, och det är en tillfällighet att det är samma förkortning, eller hur? Nej, utan jag tror att det var planerat som ett sånt business improvement district-projekt från början. Men man fick väldigt mycket kritik för att den här modellen då fokuserar för mycket på näringslivet och ansågs då inte riktigt kunna funka i Malmö. Och då bytte man lite fokus. Man kallade det fortfarande för BID eftersom det var den etablerade termen. Men man sa att ja, här betyder det någonting annat. Här betyder det då boende, integration och dialog. Kan du förklara lite kort vad BID står för? Det är ju ett begrepp som inte har uppfunnits i Sverige från början. Vad innebär det? Det står ju då för Business Improvement District och det används i såna här då problematiska eller utsatta områden för att skapa, ja men för att skapa samverkan helt enkelt mellan olika aktörer som på så sätt ska hjälpa till att lyfta området då. Och vilka aktörer kan det vara? Ja men olika typer av affärs idkare och fastighetsbolag och så precis, vidare. Precis, exakt. Så att, och det är så man jobbar mycket också. Man jobbar väldigt mycket med speciellt allmännyttan i de här utsatta områdena. Och det är därför vi också har tittat mycket på just allmännyttan och kommunala fastighetsägare. Utav de här 61 områdena då, vilka har ni tittat extra mycket på? Hur många områden är det? Ja, men det är ungefär, jag ska säga, 10 områden i 5 städer. Och Göteborg var egentligen inte med i projektet från början. Nej. Men vi hade lite bra ingångar där, fick till bra intervjuer. Så vi har även inkluderat några exempel därifrån. Hur, när ni nu har då kontaktat handlare, centrumföreningar, kommunen, trygghetssamordnare och mejlat och skrivit hej, vi bedriver. Hur har ni tagit sig emot? Jag kan tänka mig att intresset är stort för de medverkande. Både och skulle jag säga. Ja, okay. Just att få till intervjuer i butiksmiljöer är ganska svårt. Man har oftast inte tid kanske att svara på mejl, på ett telefonsamtal i samma utsträckning som man har om man jobbar på kontor. Man är alltid i farten så att säga. Så att vi hade väldigt dålig respons faktiskt när vi ringde och mejlade och så vidare. Just från handelssidan. Ja, ja precis. Fastighetsägare är mycket lättare att få tag på. Just det. Ja. Vad gjorde ni då? Hur kom ni till rätta med det? Ja, alltså med tiden så har vi utvecklat, det är ju då jag och min kollega Ola Tuvesson främst som har använt oss av den här metoden. Ola är kulturgeograf på institutionen för tjänstevetenskap vid Lunds universitet. Och även Karin Renkrona som är doktorand vid samma institution har varit med och samlat in material. Men vi har i tiden så har vi kommit att utveckla en metod som vi kallar för forskning i farten eller research on the move. Som det heter då på engelska. Det finns böcker skrivna om det här. Som är, man kan säga att det är en
en metod som är inspirerad av etnografin. Som man handlar är ute på fältarbete. Ja, precis. Fast inte med tropikhjälm. Nej. Nej, precis. Men ja, precis. Nej, man är helt enkelt, man beger sig helt enkelt ut i de här miljöerna som man vill studera. Och så pratar man med folk och försöker få tillgång till intervjuer på plats, så att säga. Och det har vi gjort. Och vi har märkt att det har gett mycket bättre utdelning än mejla och ringa och så. Så att det går helt enkelt till så att vi vandrar runt i de här områdena. Och sen så går vi in på ICA eller vad det nu kan vara som ligger där. Coop Nära, det är ofta Coop Nära, ICA Supermarket, Willys, i vissa fall Hemköp, i vissa fall Lidl. Men framförallt så är det faktiskt ICA Supermarket som finns i nästan alla de här områdena. Och där... och där vi helt enkelt pratar då med personer som arbetar i kassan eller ute på golvet med att packa upp varor, butikschefen, liksom den enskilda handlaren och så vidare. Hur i den första kontakten där, finns det en tveksamhet mot vilka är ni? Vad ska ni använda det här till? Jag ska inte säga, kommer ni från socialen? Det tror jag inte man tror på ICA Supermarket, men ändå. Och i så fall, hur tacklar ni det? Jag kan tänka mig till fristående närbutiker. Jag tittar på dig, hur du ser ut. Ola Tuvesson vet jag också. Ni kanske inte bor i Gårdsten i första hand faktiskt. Hur presenterar ni det här? Vi är forskare i Lund. Jaha. Ja. Nej, men vi blir ganska positivt bemötta faktiskt. Jag måste säga det. Vi småpratar med alla möjliga så. Men sen ska jag säga att vi pratar ju med dem i deras professionella roll. Just det. Så det är ju på den nivån som vi möter dem. Såklart. Mm. Tar ni anteckningar eller spelar ni in? Eller hur? Ja, det är både och. Mm. Ola gillar ju att skriva för hand. Och jag gillar att spela in. Så att vi gör både och. Mm, just det. För när samtalet övergår till att dokumenteras på det viset kan det hända någonting i samtalssituationen ibland. Precis. Nej, men så är det. Så är det. Vissa är väldigt öppna med att jag spelar gärna in, medan andra inte är lika bekväma med det. Och då får man ju anpassa sig efter det. Det är också någonting med det här med forskning i farten. Det låter så... jag kommer ihåg, vi berättade det för en trygghetssamordnare på en kommun i Stockholm. Och hon blev lite avskräckt, tror jag, av det. Hon tyckte att det lät lite oseriöst. Alltså, när man säger i farten, liksom, att man har någonting. Det är inte planerat, det är inte så. Men... jag tror inte man ska se det så, utan man ska mer se det som att vi använder oss av den här etnografiskt inspirerade metoden och försöker anpassa oss till de här olika situationerna som vi befinner oss i, helt enkelt. Och det har jag tyckt har varit lite svårt. Så att man får göra ganska många timmar fältarbete för att komma in i det. Så. Men sen är det bra att man är två också, för då kan man ju liksom utbyta erfarenheter och upplevelser av vad man har sett och sådär. Och ni är alltid två som har, när ni har gått runt? Och... Ja, men det är vi. Ja, det är vi faktiskt. Det. Även om vi kanske går åt olika håll så träffas vi alltid upp någonstans. Möts vi alltid upp och åker gemensamt också. Du är ju ekonom i botten då, men om jag ser framför mig den här rapporten, det kommer inte vara så värst mycket tabeller och diagram här. Det blir mycket kvalitativt. Mm. Jo, men vi har ett kvalitativt förhållningssätt och angreppssätt i den här studien. Den kvalitativa metoden lämpar ju sig väldigt bra för att utforska fenomen. Och försöka förstå hur det här med samverkan då för trygghet, hur det organiseras mellan då handelsaktörer och andra aktörer då. Så att jag tycker det har varit väldigt givande.
Och hade vi gjort en storskalig sån här mätstudie, vilket är väldigt användbart i vissa fall, så hade vi ju inte kunnat få samma förståelse för trygghet, eftersom vi ser ju trygghet som någonting som är upplevt. Att man upplever trygghet. Trygghet är ingenting som är faktiskt. Utan... Just det, för du skilde på den här trygghet, alltså upplevd trygghet och faktiskt säkerhet. Ja, precis. Så vi jobbar ju inte med alltså, brottsprevention. Vi är ju inte intresserade av att liksom titta på hur handeln kan bli säkrare genom övervakningskameror till exempel, eller hur man kan säkra, liksom, säkra stängningsrutiner eller såna här saker. Utan vi är ju intresserade av hur människor då som arbetar inom handeln upplever sin arbetssituation och vardag i de här områdena. Och om de känner sig trygga när de liksom kommer till jobbet och går hem från jobbet och liksom hur deras vardag präglas av att vara i ett område där det sker väldigt mycket skjutningar, explosioner, där liksom kundbasen ser ju lite annorlunda ut också i områdena. På ett lite personligt plan som forskare så sa du att vara ute och prata och se gav en förståelse för hela problemområdet som du kanske inte hade internaliserat utan mer det satt upp i huvudet tidigare. Kan du ge några exempel på vad som de berättelser som ni har fått ta del av? Alltså, så min första reaktion var ju att jag blev ganska chockad över hur arbetsvillkoren och arbetssituationen ser ut i de här områdena. Sen med tiden så har det övergått till kanske på grund av en djupare förståelse också för varför det är givande att arbeta i de här områdena. Och det beror ju liksom på olika, ja men man ska säga, vittnesmål då om liksom, ja men till exempel misshandel. Det var en, ska hålla de här personerna anonyma, ja, nu tänkte jag, men en butikschef som berättade om hur han själv får liksom gripa in när folk liksom hotar personalen eller när människor kommer in och ja men tar saker och går ut med dem helt enkelt. Och det finns inga stationerade väktare liksom i det här centrumet där hans butik ligger. Och det tar alldeles för lång tid då att liksom larma eller ringa så att de här väktarna ska kunna ta sig dit. Så han griper ofta själv in då när saker och ting händer. Och bara när vi pratade med honom så blev såna här skanningapparater stulna. Så han hade ju liksom stora problem med det här. Och att liksom, där kände jag att jag kände att han var väldigt utsatt i sin situation därför att han var väldigt ensam och hade ansvar också för sin personal. Han beskrev ju inte alls situationen på det sättet som jag upplevde det, utan han såg ju det här som, det är klart att jag gör det här, det är klart att jag ställer upp för min personal, det är klart att jag tar hand om butiken, det är ju mitt ansvar. Alltså han var ju så så att det fanns absolut ingen så här, liksom, vad ska man säga, han var absolut inget offer för detta, utan snarare någon som försökte göra någonting åt saken för att förbättra sin situation. Men han berättade ju det att vid ett tillfälle har han blivit så svårt liksom misshandlad att han kan fortfarande inte åka skidor för att hans knä blev så illa tilltygat. Och det är ju såna här saker som för mig var liksom, som jag personligen då, på ett personligt plan kände att så här kan det ju inte vara. Man behöver ju mer stöd och man behöver mer liksom, man behöver se till att det finns... Ja, men mer kanske väktare i omlopp eller att det finns liksom, en form av stationerade vakter på plats. Liksom. Så. Men samtidigt så berättade han också att det gav väldigt mycket att
vara liksom föreståndare för just den butiken. För att han kände nästan alla kunder till exempel. Vilket är ganska ovanligt idag. Det fanns en väldigt personlig relation och en så här lojalitet som han inte hade upplevt liksom i butiker i andra områden då, som inte är då klassade som utsatta. Så det fanns också en annan typ av relation då med kunderna som inte riktigt fanns i andra områden där han hade jobbat. För när jag förstod på dig här, vi pratade lite grann om att någonting som var återkommande, det var då handlaren i byn eller butiksförståndare motsvarande, att det blir en väldigt viktig person. Mm. Mm. De blir otroligt viktiga, precis som personer. Han hade ju en stor bild på sig själv också, precis vid ingången. Liksom att det är jag som har den här butiken, liksom välkommen in. Och det har ju många som ICA-handlare. Han var inte ICA-handlare nu, men jag kan tänka mig att där var det ännu viktigare, därför att det var ofta personer som kom in och bad att få prata med chefen och liksom ville förhandla om priser och ville veta var produkterna kom ifrån, och det fanns en mycket större liksom medvetenhet om och vilja att liksom göra efterforskningar kring det man köper på något sätt. När du pratade med de som inte var chefer utan de som jobbade med annat i butiken, vad fick du för känslor från dem kring det här med arbetsmiljön och tryggheten? Ja, men det är också lite delat. Det finns ju vissa som har sett väldigt mycket. Vi pratade med någon person som liksom jobbade inom var ute på golvet, som jobbade med liksom att packa upp frukt och så. Han hade bevittnat 2 mord under sina 6 år i den butiken. Och det är ju någonting helt förfärligt. Jag vet inte riktigt hur jag hade hanterat det själv faktiskt. Men han valde ändå att jobba kvar. Ja, absolut. Det blir väl också en... Jag kan tänka mig att man lär sig hantera också. Man utvecklar strategier för att hantera detta. Men sen kan jag säga att andra tänkte ju inte ens på det. Liksom. Så att det är väldigt skild... Det är en väldig spridning också på upplevelser. Att vissa tänkte inte på det här, det är väl ingenting. Liksom, vad pratar ni? Liksom, vad menar ni? Liksom, jag är född och uppvuxen här och jag tycker att det är liksom den bästa platsen. Liksom. Så att det... Jag tror inte man kan säga att... Ja, ja, och de som inte tycker så, de fick inte ni fatt på, för de jobbade inte kvar i butiken alls. Precis, så kan det nog vara, ja. Att folk slutar. Så det hade ju också varit spännande faktiskt för ett annat projekt, att undersöka varför de som slutar arbeta i butiker. Hade handelsföretagen i samband med, vi säger, veckomöten och så här krishanteringskit som man, ja, nu har du varit med om det här idag, ska vi snacka, kom in på kontoret så snackar vi om det, eller? Ja, det trodde ju jag då. Men den här personen som hade varit med om de här morden, han sa att han hade fått ett erbjudande om psykologhjälp när det hände, men hade inte tagit emot det, utan han hade hanterat det själv. Och jag vet inte, vi har inte faktiskt, vi har frågat om rutiner för krishantering och så har vi blivit liksom, alltså har man berättat att men det finns, men inget detaljerat har vi fått faktiskt berättat för oss hur precis det går till. Okay. Utan att föregripa någonting här, åt vilket håll lutar det? Samverkan har man ju pratat om länge, och att det är de allmännyttiga bostadsbolagen som ofta kanske tar taktpinnen vad det gäller fastighetsägarna. Inte alltid dock, måste jag ju säga förstås då. Och vikten av att involvera lokala aktörer och ideella föreningar och sådär. Vad är det för nytt ni kommer fram till?
Ja, vad är det för nytt vi kommer att ha? Vi tycker ju att det handlarens roll i den här samverkans, i de här samverkansprocesserna är ganska nytt. Vi tycker att det är nytt att sätta, liksom, att föra in handeln i en samhällskontext. Att se, liksom, handeln som en viktig aktör för att åstadkomma förändring i de här områdena. För det tror vi faktiskt att de är. Vi har sett väldigt många goda exempel på just hur lokala närbutiker anställer personal från området. Hur man erbjuder praktikplatser, hur man stödjer, liksom, det lokala fotbollslaget, hur man tar med sina egna barn som ska spela fotboll och så vidare. Det finns väldigt många så här goda så här insatser som görs liksom, ja, men lite mer på ideell basis beroende på vem handlaren är, ska säga. Så vi har mött så himla många eldsjälar både inom handeln och inom fastighetsbranschen faktiskt. Jag pratade med en vd för ett stort privat fastighetsbolag som har gjort väldigt mycket ute i Märsta och Vallsta. Och han har själv dragit igång, liksom, utanför sina ordinarie arbetsuppgifter, så har han själv dragit igång samarbetsprojekt och nätverk för att komma till rätta med problemen och försöka påverka politiker och liksom olika beslutsfattare i kommunen och så. Så att, och det är liksom inte liksom, för liksom någon form av kortsiktig vinning, utan han säger ju liksom att även om det kanske kostar mycket pengar och resurser och tar mycket resurser just nu, så kommer alla hans fastigheter som han har i de här områdena vinna på det, liksom, över tid. Så att även om kanske han har, ja, men, hyresfastigheter där det bor privatpersoner, så att säga, så vinner ju han också på att samarbeta med näringslivet för att se till att det blir ett levande område dit folk kommer, där man vill vara, där det finns folk i omlopp och så vidare. För det anses ju också öka tryggheten. Och kanske också göra människor kanske är så mindre maktlösa, om man säger så. Gårdstensmodellen lyfts ju ofta fram som ett bra exempel på. Jag menar, och vad är det? Är det just det här du berättar om nu med samverkan? Mm. Det är också en samverkansmodell eller en process som då Gårdstensfastigheter då, som är ett kommunalt bostadsbolag, har arbetat fram. Och där har man engagerat trygghetsvärdar. När vi var där så var det två trygghetsvärdar som gick runt i centrum. Och speciellt då kvällstid, eftermiddag och kvällstid. Därför att det är då som folk börjar hänga i centrum och det liksom skapas otrygga miljöer där. Men de hade också sån här liksom uppsökande verksamhet där man... Och det här har ju kritiserats också, för man tycker att då Gårdstens fastighetsbolaget utövar för mycket kontroll, liksom, i området och så. Men där man då ringer på hemma hos folk och frågar, liksom, hur är det och har ni allt ni behöver och så vidare. Man har också inrättat ett servicekontor på torget som man också har rustat upp rejält, ska jag säga. Där då man som boende kan gå in och få hjälp med allt från då om man tycker att det känns otryggt eller om man har problem med avloppet. Så att, det är liksom, det är både stort och smått. Och på så sätt så hoppas man ju att man ska skapa en relation med de som bor i de här fastigheterna. Och ett förtroende. För det är ofta det som saknas i de här områdena. Det finns misstänksamhet mot, liksom, hyresvärdarna och så vidare. Och det är det här, just den här tilliten, förtroendet som man försöker då upprätta. Sen om man lyckas med det eller inte, det har jag förstått att det finns delade åsikter om, och det är heller ingenting som vi kan utvärdera det här projektet. Men man kan konstatera att även då den här butiken som handlaren som fanns i centrum, man upplevde där att det hade blivit mycket lugnare och tryggare just i centrum med de här åtgärderna. Men då handlar det om upprustning. Och det ska jag säga också, det kanske jag glömde att säga när just i urvalet av områden, att vi har tittat på områden som
har fokuserat väldigt mycket på upprustning. Ja. Så att det finns ett före och efter att titta på i närtid. Fast vi har snarare försökt att följa vad som sker under då upprustningen. Alltså, ja, projektet är inte så långt. Ja, precis. Så att, men man tittar på olika åtgärder, hur man till exempel har... man har ju byggt om många av de här fastigheterna också. Man har byggt mycket nytt, men man har också byggt om och rustat upp. Man har målat om, man har tagit bort liksom, så här, trånga mörka utrymmen, försökt att göra det ljusare. Man har centrum till exempel har man satt in, vissa centrum har fått såna här glasdörrar som delvis har, vad jag förstår, bekostas då av dagligvaruhandeln. Men just för att också göra det, och sen så självfallet så har man ju då tagit bort bänkar och så vidare i de här centrumerna, så att man inte ska kunna hänga där lika enkelt. För det är det man vill få bort då. Samtidigt vill man ju ha det här eyes on the street. Det ska vara folk ska uppehålla sig ändå och finnas där, men ja. Nej, det är inte lätt det här. Nej, det är en svår balansgång faktiskt mellan då vad som skapar trygghet respektive vad som skapar också otrygghet. Vissa av de här åtgärderna kan ju också skapa rädsla, liksom rädslor för... jag tänker nu, när vi pratar om det, så tänker jag på ett exempel som det kan jag nog säga, som kommer från Gamlegården i Kristianstad. Där det har varit väldigt mycket oroligheter just kring centrum. Mm-hmm. Därför att centrum har blivit ett tillhåll där man träffas. Eller där ungdomar träffas. Och där också så här, viss kriminell verksamhet sker. Och vid ett tillfälle när vi besökte det här centrumet så fick vi berättat för oss att då butikspersonal behövde... vakter för att liksom följa dem in i centrumet och ut från centrumet. Därför att i vissa fall så var personalingången blockerad då av folk som liksom och det handlade ville inte bråka. Om att man ville alltså ta dagskassor någonting, nej, det var liksom själva in- och utpasseringen. Det var själva liksom den här känslan av otrygghet och det är svårt för oss att säga också om det är en verkligt farlig situation eller om man upplever det som sådant. Och det spelar egentligen ingen roll, för att det är ju den här känslan av otrygghet som den blir ju faktisk på något sätt. Så att man upplevde då att det var väldigt otryggt att komma till jobbet och gå ut på lunch när man var på jobbet och sen också åka hem därifrån. Och det är ju samma sak där, att där känner man ju också att man skulle behöva liksom mer insatser från kommunen, eller man skulle behöva mer kanske, jag vet inte, man skulle verkligen behöva göra någonting, kanske, jag vet inte, om man skulle erbjuda något, precis, vi är ju inte så, det gäller ju att hålla vårt fokus också. Jag förstår att det är väldigt, man blir sugen på att försöka komma på någon slags lösning här. Ja, precis, men det är ju inte i vårt uppdrag så att säga, just det här. Jag vill gärna höra lite mer om annan forskning som du har bedrivit, men bara innan vi avrundar just det här. Du sa att vikten av att se liksom handeln som en viktig samhällsaktör. Och ta med handeln i beräkningen, inte minst kring när man tänker trygghet och platsutveckling och sådär. Och då ser jag framför mig en handlare som många gånger har väldigt mycket att göra. Kanske sviktande lönsamhet. Och ses ju som en otroligt viktig aktör för att ge unga jobb, ge jobb överhuvudtaget, ge nyanlända jobb, ge kanske jobb till de som inte har så stark ställning på arbetsmarknaden, hela hållbarhetspaketet som man ska ta ansvar för, och sen nu ska man också bli trygghetsaktör. Hur mycket kan man orka med? Jag bara kastar ur det här nu.
Ja, men jag tror att precis det du sa nu, att ge jobb till unga, erbjuda praktikplatser, stödja liksom närområdet där man verkar i. Jag tror att det är trygghetsskapande åtgärder. Så handlare är trygghetsskapare oavsett om de vill det eller inte. För vi, vår slutsats kommer vara det i alla fall. Det är det vi har sett i det här projektet. Att det görs väldigt mycket som kanske inte liksom presenteras som att det här är liksom för att öka tryggheten eller så. Men som faktiskt ökar tryggheten därför att det är relationsbyggande. Det har potential i alla fall att öka förtroendet mellan liksom människor som handlar i butiken och de som jobbar där. Sen ska jag säga också att nästan alla de här butikerna kämpar med lönsamhet. Därför att liksom kundunderlaget i de här områdena är ganska svagt. Jag tror det var en siffra som högst. Den butiken som det gick bäst för hade, där var det 30% från området som handlade. Men de flesta har liksom, kanske bara kunder, liksom 10% av kunderna kommer från området. Därför att man tycker det är för dyrt att handla på de här stora dagligvarukedjorna helt enkelt, som Willys, Ica, Coop. Det är för dyrt. Och då handlar man hellre av de här lokala då, matbutikerna eller de lokala närlivsarna de här som står på torget och säljer frukt och så vidare. Det är som någon form av marknad då, som man också har där. Så att det är rätt tufft också faktiskt, och, alltså just när det gäller lönsamhet, att bedriva handel i områdena. Så att det är väldigt många olika faktorer. När man går in i en sån butik, ja, men till exempel om vi tar så här ICA supermarket i Hjällbo, som är ett väldigt känt exempel på en fin ICA-butik som har ett stort liksom stöd i området, som har en väldigt engagerad handlare och där hon också gör stora ansträngningar för att få ner priserna. Så att där liksom, det är bara så här, extra pris, låg pris, väldigt mycket fokus på just priset och märken som man normalt sett inte skulle hitta i en vanlig, liksom, i den ICA-butiken jag handlar till exempel. Det finns andra liksom helt andra varor, ett helt annat utbud av kött till exempel och så, som man inte hittar helt enkelt i så här, ja, men vanliga medelklassförorter. Det är många pusselbitar som ska till, och jag passar ju på nu att säga till lyssnarna att det finns ju ett stort utbud utav kostnadsfria webbaserade kurser på Handelsrådets hemsida som har med arbetsmiljö och säkerhet att göra. Kika på hemsidan och gå in just under arbetsmiljö och säkerhet, och de här gör vi bland annat tillsammans med Prevent. Jag vill gärna höra lite grann när du var på IKEA i Shanghai. Vad gjorde du där? För då var det ju också en intervjumetod. Oj, ja, men det var väldigt länge sedan. Det var nog 15 år sedan. Mm. Tiden går. Vad skulle du titta på där? Nej, men det var för min avhandling. Jag skrev avhandling om, det är ju vanligt att mäta ett företags, liksom, en bild av ett företag så, genom olika storskaliga mätstudier och sådär. Men då, även då i det fallet, så var jag mer intresserad av att se hur man skapar mening kring företaget. Tag helt enkelt, vad IKEA betyder för konsumenterna i Shanghai. Så då, jag använde egentligen samma metod om jag tänker på det. Jag hängde runt i butiken, hängde runt hemma hos IKEA-kunder och tittade på hur de använde då, ja, men billig bokhylla och vad det nu kan vara som de hade inhandlat på IKEA. Och integrerade det liksom med sina andra saker som de hade hemma. Så att det var nog en metod som var inte helt väsensskild från den metod vi har använt oss av i det här projektet. Hade du tolk med dig i Shanghai?
Eller kör engelska? Nej, jag har sedan tidigare en masterexamen i kinesiska, mandarin. Så att jag gjorde faktiskt intervjuerna själv. Och sen så fick jag hjälp med översättning när vi liksom skrev ut intervjuerna sen. Hur var det nu i det projektet, handelsrådsprojektet? Har du haft tolk med dig? Ja, där har vi jobbat mycket mer aktivt med tolk. Därför att, och speciellt när vi har tittat på områden där det finns, där liksom merparten av butikerna drivs av lokala entreprenörer. Och därför att de pratar ibland inte svenska. Så att vi har haft med oss då en tolk som pratar persiska, arabiska. Så. Mm. När man gör ett sånt som en informant, som det heter i etnografin, liksom var det någon du kände till från början som kan ämnesområdet, eller har man en uppsjungning med den här personen kring olika begrepp och... Nej, det var faktiskt så. Vi hade tur. Det var faktiskt så att City i samverkan. De organisationerna jobbar med tolkar. Också för att, som någon form av så här, sätt att liksom skapa relationer med då, de här lokala handlarna, entreprenörerna som kanske inte ingår i de nätverk som redan finns. För att, jag menar, de här etablerade nätverken, där ingår ju de stora dagligvarukedjorna. Men ofta de här lokala entreprenörerna, de kanske inte är så intresserade egentligen. Eller ofta behöver man betala en slant för att vara med i såna här nätverk. De prioriterar ofta inte det. Och då är det här ett sätt att komma lite närmare dem och skapa någon form av relation. Så samverkan handlar också väldigt mycket om det här med relation, skapa relationer och liksom bygga förtroende och få någon form av kontinuitet. Liksom. Just det, och då är det ofta personberoende och sen det hänger det på att folk hänger i ett tag. Så att, Jo, men det blir sårbart på det viset. Ja. Du pratar om de här eldsjälarna i butiken. Mm. Det är sant. Det är väldigt, väldigt mycket, väldigt personberoende. Och det är ju också för att som många av de här handlarna driver ju butikerna som, ja, men de driver det som sina egna företag och måste få lönsamhet i det. Och de är ju smarta. Så att det är som, för att öka lönsamheten så ser ju de att liksom just det här med relationsbyggande med liksom potentiella kunder eller de som bor i området, det ger ju också någonting tillbaka. Det blir kanske också lugnare i butiken om man vet att ja, men du vet, den och den syster jobbar där eller sådär. Så att, och det här såg vi även i Helsingborg faktiskt, att många som jobbade i butiken sa just att ja, men jag är uppväxt här, jag känner nästan alla. Och vi ringer nästan aldrig liksom någon vakt eller polisen, utan jag säger bara att jag kommer att säga till din mamma att du har varit här. Och så att det är också, ja, precis, det är också väldigt på så här personligt plan. Det som är intressant också, vi pratar ju mycket om digitalisering och sådär, det är ju att det finns nästan inga självskanningsfunktioner liksom i de här butikerna heller. Allting är väldigt så. Ja, jag tror att jag jämförde någon gång lite med så här, liksom byhandeln. Liksom att man kommer dit och man liksom, ja, men ofta känner man liksom andra kunder, man känner igen andra kunder, handlaren, man känner igen handlaren och så vidare. Så att det blir liksom som ett litet samhälle liksom i allt det här liksom stora betong. Miljonsprogramsområdet. Som det ju ofta är. Ja. Det ska bli väldigt spännande att läsa slutrapporten här. När du nu ser slutet på det här jobbet, vad är det för nytt forskningsprojekt du kommer att sätta tänderna i? Oj. Ja, men jag, just utifrån det här projektet så hoppas vi att vi skulle kunna fokusera mer på arbetsmiljön, alltså arbetsmiljöaspekter
inom handeln, just liksom utifrån så här, trygghetsbegreppet. Nu har ju vi tagit ett ganska stort, så här, brett perspektiv just om platsen, men just den här arbetsmiljön tror jag hade varit spännande att titta lite närmare på faktiskt. Där kommer ju svinn in som en stor del, just som alltså demoraliserande när man ser att det försvinner saker från hyllorna som inte passerar kassan på rätt sätt. Mm. Varje dag, vad gör det med arbetsglädjen? Mm. Även om man inte själv är liksom direkt hotad av det. Mm. Ja, mycket intressant. Det finns att göra på handelns område och forska kring. Ja, men jag tror det. Och jag tyckte att det varit jättespännande just därför att mycket av forskningen idag handlar inom just handelsområdet eller så här retailområdet, handlar just om digitalisering. Och det handlar om logistik, det handlar om liksom transporter, näthandel, externhandel. Vi ser att butiker lämnar stadskärnorna och så vidare och så vidare. Och sen i de här områdena ser vi någonting helt annat. Vi ser värdet av personliga relationer. Alltså man ser... jag vet inte. De vi har pratat med har liksom sagt att digitalisering liksom som vi tänker, det funkar inte riktigt här. Här vill man komma till butiken och känna på produkter innan man köper. Så det är inte alls, det hade också varit en spännande sak att titta på. Just kanske någon form av återkomst för liksom, alltså butiken och de relationer som butiken möjliggör. Fysiska butiken som relationsskapare. Mm, precis. Tack så mycket för att du tog dig tid att komma hit till Lund för den här stunden i studion. Och flera avsnitt utav forskarmötet finns ju där poddar finns och på Handelsrådets YouTube-kanal. Hej då! Hej då!